Karen Montaren, om ni har någon inne som kan säga någonting om en traktormotor. Ja, ta en mig. Eglesen? Ja, god dag. Det är Sikanovic från Ängelholm. Jaha. Jag har en gammal traktor och jag har gått sönder. Den inte fungerar mer. Och nej, jag har skruvat sönder motoren. Och det är massa skit inuti. Och jag tömde ut den skiten, vet du. Och eftersom det ska inte vara någon skit, va? Nej. Men det var mycket olja inne i motoren. Ja, olja ska vara med utom ju. Vad är det för skit, sa du? Vad är det för någonting? Ja, det är fett alltså. Olja, massa olja. Vad är det för motor du har? Och traktor? Det är bock eller någonting sånt. Gammal dansk, tror jag. Dansk traktor. En dansk? Ja, en dansk. En bock, tror jag den heter. Det vet inte fan vad det är för någonting då hittar. Det vet ni inte. Nej. Men det ska inte vara någon olja i motorn, väl? Olja i motorn ska vara klart. Nej, det. Jag tappat ut all oljan och tvättat med fotogen. Och sen den fungerar ganska bra, men... Men är det sån motor? Är det en elmotor då? Vad är det för någonting? En traktormotor med diesel. Är det klart att det ska vara olja i den? Ja. Nej, det ska inte vara någon olja i den. Den ska vara ren. Så fin och ren inne i motorn. Alla motorn ska vara. Ja, det vet du fan. Det var det som håller på med. Ja, men sen jag tvättat den inuti, va? Ja. Och kört länge, va? Den en gnisslar som satanen hela tiden. Men den fungerar bra. Ja. Men jag bara frågar. Ska den vara någon den här fetten inuti? Jag ska göra smörjolja i motorn, klart. Smörjolja? Ja visst. Ja, men ska vara till bränslet, väl? Nej, den fan. Olja man slår i tanken. Nej, fan. Det är inte dieselmotor. Ja. Du ska ha driver med en sticka på fan. Med en sticka? Ja. Om du ska så mycket olja ska vara i med. Är det den pinnen som sitter nära vägen? Ja. Så man tar upp den och tittar? Ja, då ska du ha den stora hög och låg nivå. Ja, så. Då ska du ha olja för den tillräckligt. Olja? Ja. Men den fungerar bra utan olja? Nej, det gör det inte. Inte längre stund. Ja, men jag har kört den säkert en halvtimme. Och det väsnar som fanken, men den fungerar. Och jag bara frågar, ska inte tvätta den inuti riktigt noga och alldeles ren? Det är ingen olja, ingenting. Nej, i helvete, vad måste jag smörja i olja? Annars kan jag inte annars skära, jag borde låga och allting. Nej, har det inte skärit? Nej, det måste man ha gjort. Har du kört den här timmen så har du skärit gjort det. Hur kunde du tvätta det då? Slår du fotogena i den där då? Jag har plockat bort motorn och den plåten under till, va? Sumpen? Jag vet inte vad det heter. Ja. Och sen vänt upp och ner på det, va? Och tvättas riktigt rent. Ja. Så fått bort all smutsen. Ja. Och allt den fetten, va? Ja. Massa svart fett. Ja, just det. Ja. Tjockt liksom. Och sen torkat alldeles rent och satt ihop och satt på plats. Och starta och gick fint. Ja. Men var kommer denna fetten ifrån? Jag undrar. Det är fett, det är väl inte det? Det är olja, klart. Olja, ja. Oljan, ja. Men var kommer den? Kommer den från bränslet? Ingen nej, kan väl ha helt sån smörja? Det ska ju vara olja bara i sumpen. Det ska det. Ja, visst. Det var ju bara mot det. Men har jag aldrig sett förut. Har du inte? Nej. Att ta olja till i välstag så i sump så att det smör, ja. Ja, men jag kanske ska titta lite noggare på det där. Ja, det får du nog fast att ta i det. Det är ju rätt galet. Men, är ni säkra på?
ni säker på att det ska vara den, vilken sort olja då man kan ta? Vanlig motorolja. Motorolja? Men den blandar i bensin och den är en dieseltraktor. Ja, men det slår i sopen alltså. Du ska inte blanda det i diesel. Olja blandar bensin i sumpen. Nej, inte bensin. Inte olja blandar bensin. Jo, men ni säger motorolja. Ja, vanlig motorolja, ja. Inte fan, inte bensin, inte. Du har väl talat som smörjolja. Ja, men det sätter man bara på kolager och sånt. Ja, vad i helvete. Du måste ju ha olja i motorn och så skär den ju direkt. Ja, men den har ju inte vad det betyder skära direkt? Ja, men vevstaken och vevlager och kolvar och allting, det ska ju smörjas. Var ska det annars få smörja ifrån? Måste vara smörja. Ja, ska det inte vara bara rent? Ja, i helvete, nej. Men alla säger det så mycket viktigt att motorn är ren inuti. Ja, men du vet ju, i helvete, men olja måste du tvunga dig i det här. Du måste ju ha olja och vatten. Vatten i kylan och olja i sumpen. Det är helt klart du. Ja, men sen lite problemen också nu när det är kallt, men glykolen va? Ja. Kan inte vara lite glykol där och vatten där inne i motorn? Nej, ja, det får jag fan glömma. Det är men de säger att man ska slå glykol i motorn. Ja, i helvete. Slå inte mig. Det kan du inte göra, Hög. Ja, men alla säger, jag frågar. De säger, glykol i motorn när det är kallt ute, va? Och ja, visst. Annars den fryser sönder. Ja, i kylan får du glykol, men fan, inte i motorn, vet du. Det går inte, så du. Det går inte. Nej, helt säkert. Kanske jag ska få och slå i lite. Ja, men du måste jag slå i olja i motorn. Ja, bensin och olja. Det är inte bensin, ja, i helvete. Ja, men man tankar på marken och motorolja blandar visst med bensin, med procent. Ja, det kör du. Det beror sig på vad du har från motorn. Och detta är en dieselmotor. Ja, en dieselmotor. Då måste du ha olja i sumpen, klart. Ska vara olja i sumpen? Ja, visst. Det är det sumpen är den flåten där nere, va? Ja, just det. Ja. Då har vi en mätsäcka till hur mycket olja där är. Ja, olja och bensin. Ja. Inte bensin alls. Ja, men ni sa precis innan motorolja. Ja, motorolja, men det är ju fan inte bensin egentligen. Ja, men man tankar på marken. Ja, du tankar på marken, ja, du motorolja tankar... Motorolja och bensin, va? Det blandar från pumpen direkt. Ja, men det är när du har en tvåtaktsmotor. Ja, detta kanske är tvåtakts. Ja, i helvete, det är ju ingen tvåtaktsmotor. Det finns... Jo, då... Ja, men det... Nej, det tror jag inte. Jag vet inte vad du har för... Du vet inte vad det traktorn finns... hit på i alla fall. Ja, du vet inte vad traktorn heter? Bok, någonting sånt. Bok? Bok eller någonting dant. Men ja, det finns två takt dieselmotorer också. Jag har själv varit på båten, va? På ja, sjön, jag va? Vet inte. Är det en sån här liten trädgårdstraktor har du, eller vad är det? Nej, stor traktor. Men fyra cylindrar och en dieselpumpen och vet, högkompressionen och allt tillsammans. Ja, jag vet inte vad det är för en pärs ska säga. Ni pysslar inte med de danska traktorerna? Nej, det gör vi inte alls. Nej. Jag vet inte vad det är för en domotor. Det är kanske bra motor. Ja, det är mycket möjligt. Det är vi får inte jag har talat om bara någon gång. Inte? Nej, är det inte. Men jag kanske ska sälja den istället. Ni tycker om den är inte så vanlig. Man kan sälja den och få en bättre. Ja, det, hur stor är den här maskinen? Ja, de säger att den på en 60 kW eller något sånt där. Så. Jag vet inte så noga, men förr
får vi ta allt i hästkraften, va? Men jag vet inte så noga. Men jag får kanske fråga en annanstans. Men fabriken, ja, har tillverkat. Det är i alla fall ingenting som vi har pysslat med alltså. Det är det inte. Nej, det är det inte. Ja. Nej, du bara hör om du kan få tag i någon som känner till det lite bättre än vad jag gör. Ja, ja, det får du göra. Men ni pysslar med traktorerna? Ja, det gör vi. Vilken sort är det? MF. MF? Mats Ferguson. Mats, ja, så den engelske? Ja, just det. Jaha. Det har vi. Ja, ja. Men du har ju gått om verkstad där uppe. Då har vi någon du kan få oss och titta på den. Ja, visst. Det ja. Kanske jag får. Men ja. de säger att jag ska ringa till er, för ni kan detta jobben mycket bra, va? Ja. Men ni kanske är det annat märke bara. Ja, just det. Det är i alla fall ingen jag känner till på Malkan. Nej. Det är det. Okej. Ja, men nu. Tack så mycket. Tack. Hej.